Okej, vi har kommit fram till sista låten. Ska bara presentera bandet lite. Längst bak här har vi Per på munspel. Ja, gött. Vi har Lars Molin på trummor. Vi har en inhyrd basist. Bara för kvällens gig. Maurice Picasso. Och så har vi på solgitarr, Jup. På skönsång som Mårten sa, så har vi Verena. Och så har vi Mårten, The Roach, Eriksson. Jag heter Peter men kallas för Dahlqvist oftast. Vi är The Walking Contradictions. Sista låten handlar om kärlek mellan två personer. Sen gryningens timme att han slagits för oss i dagar och år. Ska det vara vi två från morgon till natt? Är det du och jag? Du är den första jag ser på. Tack så mycket. Stort tack för allt för oss.